Maria går på vägen som leder in till byn. Hon sjunger och hon skrattar åt lärkorna i skyn. Hon är på väg till torget för att sälja lite bröd, och solen stiger varm och rund och färgar himlen röd. Man. Han säger, jag är kungens man som tar vad jag vill ha. Och du är allt för vacker för att inte ha någon man. Följ med mig in i skogen, ska jag visa vad jag kan. Gräset, och han tog på hennes kropp. Hon slingrar sig och ber honom, för Guds skull hålla upp. Men riddaren bara skrattar, berusad av sin glöd. Så hon tar hans kniv och stöter till, och riddaren är död. Hur allt går till vår vid.